är så mogen för din ålder. Du är så klok. Du är så lätt. Du är så enkel. Om det här är ord som du har fått höra om dig själv som barn, så var du förmodligen också ett barn som behövde lära sig att vara någon som man inte behövde oroa sig för. Vare sig det var att du ville undvika att lägga på mer stress på dina föräldrar, blev bestraffad när du uttryckte dina behov, eller det av någon anledning inte kändes tryggt att uttrycka dina behov, så har du någonstans i din tidiga barndom fått lära dig att spela liten. Det här mönstret har du sedan tagit med dig ända in i vuxen ålder. Du people pleaser, lär dig att inte göra en stor grej av saker och att inte be om hjälp.